Ja, för något år sedan så gjorde vi på lokal-tv en intervju med Leif Olsson, vd i Konsum Värmland, och pratade om ett eventuellt bygge i Kristinehamn. Och nu står vi framför en skylt där det står varmt välkommen till premiär. Och Leif Olsson, det blev bygge. Ja, och det är vi glada för. Vi är glada för att vi också kan leva upp till det vi säger i vår devis. Det vill säga, vi tror på Värmland, vi satsar i Värmland trots att det är en utflyttning av människor att bli färre här. Och detta är ett levande bevis på att vi verkligen satsar i Värmland. Och därför är jag glad att vi har fått en handelsplats i Kristinehamn. Mm. Som vi tror vi ska kunna brömsa upp en del utåkningar ur Kristinehamn och även få inåkning mot Kristinehamn. Ja, för det var ju så att gamla Domus eller Konsum stormarknad inne i stan, den fastigheten och den lokalen började ju på att bli dålig, så att det var tvungen att göras något. Och jag tror att det är ganska länge sedan ni började på att fundera på de här planerna. När var det första gången? Det är snart 10 år sedan som vi köpte in tomt här, fast det var då ute på Buffeln. Och sen har vi då haft en process och en resa efter det. Så det är 10 år sedan vi startade upp planerna på att bygga en ny stormarknad i Kristinehamn. Och att den nu står klart till 2002, när så att säga kände ni att nu måste vi sätta igång? Ja, ungefär vid den tidpunkt som du sist intervjuade mig, då hade vi ett kritiskt läge. Det vill säga att vi hade ett läge där vi var tvungna att få fram beslut. Hade de inte kunnat komma fram då hade vi så att säga fått satsa någon annanstans. Och då hade Kristinehamn kommit naturligtvis, men lite senare. Mm. Och därför var det bra att vi då fick fram ett beslut vid det tillfället. Är det något som har påverkat beslutet? ICA Maxi har ju byggt en stor marknad. Och det har inte påverkat vårt beslut. Vi har en egen plan och den styrs inte ut hur konkurrenterna agerar. Däremot så har vi naturligtvis en långsiktig plan där vi försöker att parera det som kommer in och hända i framtiden. Så att våra konkurrenter här i Kristinehamn har förändrat sig, det har inte påverkat vår så att säga hastighet i det här, nej. Hur ser du annars på det att det har blivit en stor marknad till? Kan det för Kristinehamn vara en fördel? Det är en fördel. Alltså, till bättre vi blir på handeln i Kristinehamn, till större förutsättningar för blir att inte Kristinehamnarna åker härifrån och att vi till och med kan få lite inåkning. De som var med och invigde gamla Konsum för en 40 år sedan, skulle de kunna känna igen sig när man kom in här? Nej, inte särskilt mycket. Vad man möjligen skulle kunna känna igen sig, det är att vi inte har under den här resan gjort någon avkall på den kvalitet som vi redan då beslog en, så att säga, en väg för, och den håller vi kvar vid. Mm. Vad kan man säga nu, den stormarknaden, det sortimentet som finns här, om man jämför med till exempel Bergvik? Ja, det är en stor skillnad, framförallt på specialvaror. Alltså att säga, vi har ju byggavdelning och vi har ju mycket mer på Bergvik. Men när det gäller den alldagliga specialvarorna så tror jag att man kan finna det som du behöver för ditt hushåll här. Mm. Vi vet ju att du har sagt att du ska sluta snart. Känns det skönt att kunna lämna ifrån sig att det finns ett ny stormarknad i Kristinehamn? Jag tror inte det är någon som kan säga att det känns skönt att sluta eller skönt att närma sig sin ålderdom. Och vi ser det inte så. Jag menar, vi ser en etablering som att den ska åtminstone hålla 20-25 år. Mm. Så att det är inte så vi ser det riktigt. Nej, men nu står det på plats och redo att ta emot mycket folk. Nu är vi glada för att vi imorgon kan inviga det här, ja. Mm. Tack ska du ha. Tack. Varsågod. Nästa. Ja, Bosse Svensson, nu är det kvällen före ni slår upp portarna för nya Konsum stormarknad. Har det varit mycket att göra? Det har varit mycket att göra, ja. Dagen har behövt vart lite längre, eller dygnet rättare sagt. Men nu står ni redo då att ta emot folk. Vad tror du att den som kommer här, vad är det man så att säga kommer att höja ögonbrynen för mest? Ja, det är hela butiken. Det är mest tror jag det är våran färskvaruavdelning. Det ser jag som en höjdare. Mm. Om man tittar nu då på ytor, totalt drygt 7000 kvadratmeter. 7100 är totalbygget. Mm. Med personalutrymmen och allt det här då. Ja, på butiksytan? Cirka 5 och 5. Och det är oerhört mycket mer än vad det var tidigare? Det är oerhört mycket mer, ja. Mm. Om man tittar på lite siffror så här, när det gäller personal, har ni nyanställt många i samband med den här öppningen? Ja, vi har nyanställt ett 15-tal personer tror jag det blir. Och är det ska jag kanske inte fråga dig, men hur känner personalen? Det måste väl vara ett väldigt lyft att nu få
komma in i nya fräscha lokaler mot de här gamla nedslitna. Jag upplever att hela styrkan tycker att det här är kalas. Vi har jobbat länge i en lokal som är 40 år i år, tror jag. Så att det är en höjdare för samtliga. Det blir ju lite förändringar uppe tider. Ja, vi har ju haft gamla modiga uppe tider. Det är inte många butiker som stänger 7 idag. Så vi är ju med nu också. Vi kör 9-9 alla dagar i veckan. Även lördag och söndag? Även lördag och söndag, ja. Och du säger då att när man kommer in att det kanske är färskvaruavdelningen som möts. Men det finns en del andra avdelningar som, om inte nya, så är rejält utökade. Ja, i princip varje avdelning är rejält utökad. Det finns ju även nya bitar, typ våran färgbar här nere nu då. Vi har en jeansavdelning där det finns jeans för varje rumpa. En otrolig massa storlekar. Så det finns många bitar i det här då, som är utökade jämfört med det gamla. Är det något annars som så att säga, har blivit mindre? Är det något man från en gammal butik, när man flyttar in nytt, att det har vi inte tagit med? Nej, jag kan inte komma på något som inte är med. Annars, kassor, hur många kassavinner finns det? 8 kassor finns det. Och den är en viss utökning mot tidigare också? Ja, vi hade väl 6 förut, ja. Så vi har utökat med 2 kassor där. Jag antar också att rent tekniskt så finns det väldigt mycket nytt. Är det något ni har tagit med när det gäller kylanläggningar, eller är det allt spridande? Allt är nytt. Det är senaste tekniken som är med här. Och det är många andra områden, antar jag, när det gäller det datamässiga. Ja, det är det sista tekniken överhuvudtaget, så det mesta förstår jag mig inte på. Nej, är det så nytt? Ja, så nytt är det. Ja. Men att det ska bli spännande nu då. Kvällen före nu, det är många som går runt och tittar. Vad tror du morgondagen? Hur många kommer hit? Ja, jag antar det är svårt att säga, men jag tror på många tusen människor, är klart. Jag hoppas parkeringen är full imorgon när vi öppnar. Vi önskar er lycka till och hoppas att det kommer mycket folk även fortsättningsvis. Tack så mycket för det. Det hoppas vi. Tack så. Thank you.
Som vd för Konsum Värmland är idag glad att få vara med om nyöppningen av stormarknaden här i Kristinehamn. Det är drygt ett år sedan som Konsum Värmlands styrelse och förvaltningsråd fattade beslut att investera 75 miljoner kronor i Kristinehamn. Det är mycket pengar för ett företag som bara har den värmländska marknaden att lita på. Det vill säga, vi har inget multinationellt företag bakom oss som hjälper till. Jag är övertygad om att den här stormarknaden också kommer att tillföra en del för näringslivet här i Kristinehamn. Och med det vill jag då be våran ordförande i Konsum Värmland, George Axelsson, att inviga stormarknaden. Varsågod, George. Då förklarar jag härmed nya Konsum stormarknad i Kristinehamn för öppnad och invigd. Ja, första kunden. Ja, jag sa att jag skulle köpa en gurka nummer ett. Och det blev så också. Jag tror inte jag skulle hinna med det idag. Och då blir du snabbast också. Ja, det blir jag. Först in och först ut. Han, du får något intryck av fem? Ja, ja, jag får gå tillbaka och samla det hela. För det här var liksom en grej vi skulle köra då, så att säga. Du skulle vara först helt enkelt? Ja, det är, man vill gärna vara det. Jo, för det här är någon intern affär som håller på, förstår jag. Ja, just det. Du väntar på att de ska bli färdiga här. De har inte riktigt hunnit med. Du var lite för snabb. Ja, jag var det. De har inte hunnit bli klara med invigningen. Vi får se om du kommer runt ett varv till här snart. Ja, det gör jag snart. Alldeles strax. Det är bra. Okej. Snabbköpskassorsken i kvarteret där jag bor. Hon är så vackert om hur kärleken så låg. Ja,